Se on ollut oikeastaan mun haave ihan pikkutytöstä. Mun vanhemmat on ostanut tämän paikan 70-luvun alussa ja silloin me oltiin kaikki lomat täällä. Ja mä silloin ajattelin, että joku päivä mä asun täällä. Ja kun mä jäin varhaiseläkkeelle, niin mulle tuli sellainen mahdollisuus ja ei me edes mietitty, me muutettiin saman tien. No, det här är ju en liten by och på grund av det så är det att man känner alla här i byn. Så därför är den här gemenskapen väldigt god också. Att vi har många bekanta här och alltid när som folk kör förbi hos oss så är det många som stannar och pratar en stund och så här. Det är ju på gott och ont förstås när alla känner alla, så är det ju också lite en del som är här att det tislas och tasslas lite vad grannen har gjort på veckoslutet eller så här. Olo oli vähän sellainen, että me tultiin kotiin ja meidät on otettu vastaan ihan uskomattoman hyvin. Että ei ole mitään sellaista ongelmaa, joka ei olisi ratkennut. Aina löytyy joku. Kun mä ajoin auton lumihankeen, niin meni vartti ja naapuri oli traktorin kanssa ja veti mut ylös. Puu kaatui tielle, meni vartti ja naapurit tuli katkaisemaan sen kuusen pois siitä. Eli apua löytyy ja ei ole ongelmaa, johon ei löytyisi sitä tukea ja apua ja ratkaisua. Vi har ju en hel del såna här olika holmar ut här i skärgården som är jätte såna riktiga pärlor att besöka. Så att de här ställena så är det här oftast vi som vet om det. Det finns naturstränder och sånt här som man kan besöka och olika holmar som man jättegärna far till som sommartid speciellt. Men också vintertid så finns det olika ställen dit man kan färdas då. Ja, sånt släpper inte förrän vi har sånt kontrakt och postlådan, det står namnet på den. Inte före det. Så, sen så kommer det sådana kuvert där, då, så det är något besöksmål så får man börja checka i. Visst. Sielu lepää täällä. Aamulla kun sä nouset ylös, niin sä avaat oven. Talvella se on se raikas ilma, joka puree vähän sun poskia. Ja kesällä se on se kurki, joka huutaa. Ja hyttynen, joka pistää sua. Ja se vaan niinku tää kaikki. Täällä on hyvä olla.